ta och leka en liten lek, alla tillsammans. Svälta räv. Ah, vadå? Ryska posten i garderoben. Ja, i mörkret och allting. Vad spännande du vill. Nej då, det blir en dans. En sorts stoldans, fast utan stolar. Ja, utan dans så sitter vi här och skönt istället. Hur så ska jag visa er? Ja, jag vill bara säga att jag vet inte mer. Krim, kram, kram, lur, loss till vita eller ur, hopp, ballett, hopp, så ska dansen gå. Skrutt, skrutt, skrödelutt, loss till liten trödelutt, hopp och dans och skutt, så är visan slutt. Titta på mig då! Undrar varför? Det är minsann ingen som begär att de ska dansa.